tredje föreläsning ska prata funktioner. Men innan vi pratar funktioner så är det ju en liten viktig sak, nämligen det andra uppropet. Ni har ju registrerat er på kursen, men det är väl som så att det är rätt så vanligt att man registrerar sig på en kurs och så gör man ingenting mer. Så därför måste vi kolla om ni fortfarande är aktiva på kursen. Och det gör vi genom ett andra upprop. Och är man då inloggad här då, så kan man gå in och klicka på registrera här. Och det innebär att man svarar den första delen av det andra uppropet då, för då anmäler man sig till gruppen nedan. Va? Det är det man gör genom att klicka på knappen registrera där. Men sen så måste man dessutom göra minst en commit till något av de repron som vi har fått då i den här kursen. Då. Så något av de här tre reprorna som finns då i organisationen 1DV021. Så två saker man måste göra. Registrera sig i gruppen, göra en commit, och när ni väl har gjort de två sakerna, då har ni svarat på det andra uppropet. Väljer man att inte göra något av det här, eller man bara gör en av dem och sånt, okej, då betraktar jag det som att man inte är aktiv på kursen, och då kommer jag avregistrera vederbörandet. Därefter så får vederbörandet information om att personen i fråga blivit avregistrerad från kursen. Onsdag nästa vecka har man på sig att uppfylla de här kraven. Så vänta inte tills på onsdag att göra det här, utan ni ser ju såklart till att göra det här så fort som möjligt, va? Jätteviktigt att ni gör det här. Om man har börjat med uppgifterna och committat och så. Då... Förlåt, en gång till. Om man har börjat med uppgifterna och committat och så, är det klart. Har man börjat med uppgifterna och sett till att man gjort commits och pushat upp dem såklart på GitHub också, då är allting fix och färdigt, ja. Så jag menar, är man aktiv på kursen så är det inga konstigheter, det här är den andra punkten här, att göra en commit. Då har man gjort det allaredan, säkert många av er, va? Men det är de två sakerna som ni måste göra för att, ni ska då besvara det andra uppropet fullständigt, va? Räcker det med att man committar i de vanliga övningarna för att det ska räknas för uppropet? Ja, det gör det. Så där. Frågor runt omkring det här med andra uppropet? Okej. Det vi ska prata om här idag då, det är ju, just det, det kanske vi ska ta och prata om vad det är vi ska prata om. Det brukar vara bra. För föreläsning 3, det handlar om kapitel 3 i kurslitteraturen, och det är ju funktioner som det handlar om då. Hur man bär sig åt för att skapa en funktion, och sen så finns det en massvis med olika uttryck här också. Så man måste få lite kläm på så att vi kan diskutera den här företeelsen, funktioner, vad det nu är för någonting, när vi programmerar. Så det finns parametrar och någonting som heter scopes, eller räckvidd på svenska. Funktioner som värden och hur man bär sig åt för att skapa och deklarera en funktion och lite sådana här grejer. Closure, recursion och så vidare. Vi kommer väl inte gå in på allting på djupet här direkt, utan vi ska i alla fall kika på merparten av de här sakerna som kapitel 3 i kurslitteraturen tar upp. Jag menar, de nyckelorden, de grejerna som vi kommer att nämna här nu, det är funktion, hur man anropar en funktion. Vad är ett argument egentligen? Vad är en parameter egentligen? Returvärden, scope då, och lokala variabler, closure, funktionsuttryck och funktionsdeklarationer. Massa konstiga uttryck, va? Och den här föreläsningen så får väl kännas som någon form av introduktion till en hel del av de här uttrycken. För jag menar, inte nog med att man ska läsa och programmera, vi måste kunna prata också runt omkring JavaScript, och då måste vi använda rätt terminologi. När jag skriver saker och ting och när jag föreläser
så försöker jag mig hålla till så att säga, de korrekta benämningarna och det där. Men när man står och snackar i handledningssituationer, då blir det gärna lite svengelska. Jag ska försöka använda både svenska och engelska uttryck för olika saker som vi tar och diskuterar så att ni får höra båda två. Externa resurser, då får väl Crockford ställa upp som vanligt här på så här. Där han har skrivit någon liten artikel runt omkring det här, och det här var ju ett antal år sedan han skrev det här, men det kan vara, eller hade det här, men det kan vara värt att titta lite närmare på det där i alla fall, va. Och så finns det väl såklart massor med andra källor som kan vara intressant för er som ni kanske dyker på vad det lider. Men funktioner hur som helst, det är det som den tredje föreläsningen ska behandla. Okej, vad är funktioner bra för då? Är det någonting som är specifikt? Är det någonting som är unikt för JavaScript? Nej, det är det inte, utan i princip alla språk, inte riktigt alla, men i princip alla språk har inbyggda funktioner som utför förutbestämda saker då. Jag menar, det är ju inte som så att vi behöver skriva allting själva helt och hållet från scratch när vi skriver våra JavaScript. Program. Jag menar, som till exempel exemplet här console.log. Det är ju någon som har skrivit funktionen som heter log och som ser till att det argument, den sträng i det här fallet hey-hop som man skickar med in till funktionen log, att det ekas ut i terminalfönstret. Men jag behöver inte veta detaljerna runt omkring hur det där går till, va. Utan det är ju någon som har skrivit det där för några decennier sedan. Men jag skriver hur som helst ut en sträng i konsolfönstret. Ja, vill vi då avrunda ett tal till närmast lägre heltal, eller avrunda det neråt snarare eftersom det står floor där, det är lite tokigt i kommentaren där, ser jag. Så innebär det ju helt enkelt att det man får ut här ifrån result här kommer få värdet 3 eftersom den tar bort decimalerna helt enkelt med floor. Hur gör den det då? Jag har ingen aning, och vi behöver inte känna till det enda vi behöver känna till är hur man anropar en funktion här egentligen. Det var bara två exempel, det finns ju tusentals funktioner redan skrivna. Men det är inte alla funktioner är ju skrivna för att lösa de problemen som ni ställs inför när ni ska lösa olika typer av problem, va? Så därför måste man ju ta och skriva egna då. Okej då, varför överhuvudtaget skriva funktioner då? Varför kan vi inte göra som man gjorde en gång i tiden då när man skrev applikationer eller program i Basic, där man började på rad 1 och sen så exekveras hela programmet då ända till rad 15383. Nej, det blir inte så bra när det blir 15383 rader kod. Det blir väldigt svårt att överblicka det här. Det blir svårt att förstå. Det är jättesvårt att skriva applikationer eller program som är skrivna på det viset. För att inte tala om att underhålla det. Oftast är det så här när man skriver programkod att den tiden som man tillbringar med att skriva själva programkoden, det är en försvinnande liten del av den totala tid, så att säga, som det är någon som sitter och arbetar med den efteråt att den är skriven. Så det är jätteviktigt att vi skriver vår programkod på bra sätt då, så det blir lätt att läsa, lätt att förstå, det blir lätt att testa den och så vidare, va? Nu kommer ju inte den här kursen på något sätt behandla det som man benämner testning då av kod, utan det som ni gör i vissa, eller i samtliga övningsuppgifter är det väl, och i vissa examinationsuppgifter, att ni kan köra tester som redan någon annan har skrivit, va? Men det är en viktig del i alla fall. Och en viktig del i det här för att vi ska kunna skriva kod som är bra kvalitetsmässigt, det är att vi har delat in den här koden i lagom stora bitar, funktioner. Då får vi en strukturerad kod som blir lätt att förstå och begripa. Det blir enkelt att få en överblick av koden, va? Och sen framförallt en viktig sak här nu då är att vi undviker att upprepa kod gång på gång på gång. Utan det räcker med att du kanske skriver koden en enda gång och sen kan vi anropa den 50-11 gånger. Vi behöver inte skriva koden 50-11 gånger, va?
utan vi samlar allting i en enda funktion. Då behöver vi inte upprepa oss och då behöver vi inte bryta mot en princip som är viktig att man inte ska bryta mot, nämligen den som man brukar benämna dry. Don't repeat yourself. Och sen koden blir enklare att testa när vi har små, korta funktioner som innehåller kanske 10-20 rader kod och inte mycket mer än så. Och ibland så finns det de som tycker att det är alldeles för mycket med 10 rader kod i en funktion. Utan man ska hålla sig till ännu kortare funktioner. Så det är det här som det är bra liksom att skriva funktioner. Vi ska alltså inte skriva en enda JavaScript-fil som innehåller 100 rader kod. 1000 rader kod från första till sista raden, utan den där JavaScript-filen ska innehålla ett antal funktioner. Så att vi strukturerar vår kod på ett bra sätt. Men då måste vi veta lite mer runt omkring funktioner, va? Och innan vi lär oss egentligen hur man skriver en funktion så är det väl bra att man lär sig använda de som redan finns då. Alltså, det vill säga, hur anropar vi en funktion som man brukar kalla det här då? Ja, och de här olika funktionerna de finns organiserade på lite olika sätt. Så vi har ju konsol här och den har fler funktioner i sig än log. Error till exempel. Så finns det ett antal till. Math som är en annan, ska vi kalla det då, container för lite olika typer av funktioner. Har en funktion som heter random, förutom floor som vi visade på förra bilden här då. Men gemensamt i alla fall för de här är att så fort som jag ska ta anropa en funktion så skriver jag funktionens namn. Och därefter så skriver jag en parentes. Och därefter i sin tur så kan jag skriva en avslutande parentes om jag inte ska skicka med information in till funktionen. Då måste jag i så fall ange argumentet eller argumenten. Som konsol.log här, det allra översta exemplet här nu då, så skickas det alltså med information till log, nämligen strängen hello world, och det är det som benämns då argument. Konsol.log behöver vi inte anropa genom att skicka med argument, utan det går jättebra att inte skicka med någonting alls överhuvudtaget. Det som händer just i den funktionens fall är att den bara skriver ut en nyradstecken. Men vi behöver inte alltid under alla omständigheter skicka med information in till en funktion. Och konsol.log är ju ett exempel på det. Ett annat exempel då där vi inte heller behöver skicka med information, det är math-random, för den ger tillbaka ett pseudoslumptal som man brukar kalla det här. Ett värde mellan 0 och 1 som slumpas. Det är inga sanna slumptal i datorn, då får man nog blanda in lite brus i rymden och annat om man nu ska få fram sanna slumptal. Utan det är alltså pseudoslumptal och det första slumptalet som genereras, den tittar då på tidpunkten som datorn har i sådär. Och utefter det då så genererar den ett slumptal mellan 0 och 1. Och anropar man random en gång till, då tittar den på det föregående slumptalet. Och det här math random här, då, den är ju lite annorlunda jämfört med konsol.log. För konsol.log egentligen returnerar inget värde, va? Medan math random returnerar ju ett värde mellan 0 och 1. Och då kallar man det att den här funktionen har ett returvärde. Och returvärdet då, det kan vi ta hand om och lagra i en variabel som i det här fallet heter random number. Vi måste alltid ange de här parenteserna efter funktionens namn. Det är inte så i alla programspråk, men i JavaScript är det. Basic, Visual Basic, det är ju ett exempel på programspråk där det inte tidigare behövdes göras i alla fall.
Nu står jag i, nu är jag i Node. Kör jag Node här liksom i min bash prompt. Och då skriver jag console.log och så lorem ipsum. Och ut så ekar den som ni ser lorem ipsum också. Men sen där under så står det undefined. Det här kan jag då se när jag kör det här direkt i Node. Om jag använder mig av funktionen math.random så ser ni att det står inte undefined längre, utan istället så får jag ut något som står här gult och ett slumpat tal. Och jag menar det här talet det förändras ju beroende på vad datorns klocka är, va? Det slumpas. Men här står det inte undefined. Eftersom MathRandom returnerar ett värde, och det värdet som den returnerar, det är det som ni ser i gult här, va? Medan när man tar console.log, i det här fallet så skriver den ut en tomsträng, men så ser ni att det står undefined här och i grått då. Och det är det här värdet som console.log returnerar, för alla funktioner i JavaScript returnerar alltid ett värde. Och är det som så att det inte returneras explicit uttryckligen ett värde ifrån en funktion, då returneras alltid undefined. Det kan vi se ett exempel på när jag kör lite kommandon här i bash prompten då och kör Node. Okej då, vad händer om jag inte anger de här parenteserna i samband med att jag anropar en funktion då? Ja, då händer det inte så mycket, typ ingenting, för då förstår den inte att det är en anrop av en funktion. Så det är viktigt att vi alltid anger parenteser. Att vi alltid anger parenteserna efter ett funktionsanrop, va? Annars får vi inte den funktionaliteten som vi önskar. Så jag menar, det här med att anropa en funktion, det är inte så svårt om vi håller oss till de här reglerna. Ibland behöver man skriva console.log i det här fallet. Ibland behöver man skriva math.random och random i det här exemplet som står här uppe. Och ibland skriver man bara funktionens namn. Det beror på situationen som sådan. Så det skiljer sig lite från fall till fall. Och de funktioner som jag kommer att titta lite närmare på här nu då, där ska vi se lite om man behöver skriva någonting innan funktionens namn eller inte. När vi kommer så långt med de exemplen. Men anropa en funktion, funktionens namn och så parenteser. Och ibland behöver vi skicka med lite mer information. Det vill säga vi behöver skicka med argument som Hello World i det översta exemplet. Det benämns då ett argument där. Ja. Är det log som är funktionen eller är det hela console.log som är funktionens namn? Det är log som är funktionen. Det är likadant med random. Och frågan var, är det likadant med random då? Ja, det är som så att det är random som är funktionen, math är någonting annat. Och det där med någonting annat, det vill jag inte egentligen prata om just nu. Utan det är bara ett olika sätt som vi är tvungna att skriva för att anropa de här specifika funktionerna. Okej då, hur skapar jag då en funktion eller hur definierar jag då en funktion då? Här skiljer sig lite kanske mot de exemplen som jag har kört i den mån jag har skrivit några funktioner tidigare. Det kan skilja sig lite med hur det ser ut i lösningarna till övningsuppgifterna. Men nu har jag varit och kikat på de här. Men okej, det här är ett sätt att göra på. Det finns fler sätt hur man kan skriva när man skapar eller definierar en funktion i JavaScript. Det kommer vi fram, kommer vi till lite längre fram här. Men oj då, har jag ändrat på en sak som jag inte borde ändrat på att säga, men spelar roll. I det här fallet i alla fall, så man skapar det på ungefär på samma sätt som en variabel. Jag ska ändra på det där, för annars så blir ni bara förvirrade. Det var inte alls meningen.
Så, nu blev det bättre. Så när man definierar en funktion, det är ungefär precis på samma sätt som man definierar en variabel. Man skriver lätt och så namnet på variabeln och sen så kan den tilldelas ett värde, va? 42 till exempel. Okej, vi gör precis på samma sätt här, bara att det som står efter tilldelningstecknet ser ju lite annorlunda ut. Det står ju inte 42 där, utan det står ju function och så vidare, va? Men vi skapar i alla fall en variabel här nu då som heter say hello, och den kommer då att referera till en funktion här som vi med hjälp av say hello kan anropa. Och det vi gör här också, förutom det, då när vi anropar den så ska vi skicka med en sträng, alltså en text, va? Och här ser vi då att vi tar och anropar funktionen med hjälp av say hello och sen så skickar vi med en sträng i det här fallet ln nu. Och det som kommer hända här då, det är att funktionen anropas. Ln nu, så är det överförs till name och sen så exekveras de här två satserna som finns här i. Så greeting här då sätts tilldelas då hello plus ja, det värdet som argumentet tar när vi skickar in den här. Det vill säga name kommer ha värdet eller nu. Så hello eller nu utropstecken är det som greeting kommer att tilldela. Sen så returnerar man det värdet som funktionen har här har beräknat, va? Och det gör vi genom att använda oss av return-satsen här. Så return och så det som funktionen ska returnera. Är det så att vår funktion inte har någon return-sats, vad är det för någonting som kommer returneras ifrån funktionen då? Jo, undefined. Så saknas det en return-sats i en funktion så returneras undefined. För en funktion i JavaScript returnerar alltid ett värde. Vad anger jag inte att ett värde ska returneras med hjälp av en return-sats? Eller jag bara skriver return och rakt upp och ner och inte skickar med något värde. Då blir det undefined. Måste man skriva return i en funktion som inte returnerar något annat än undefined? Frågan är, måste man skriva return i en funktion som inte ska returnera något värde? Nej, det behöver man inte. Så där har vi vår kod ungefär som den såg ut i presentationen. Okej. Här definierar en funktion som vi benämner say hello. Vi skapar den här identifieraren, alltså namnet på funktionen genom lätt säg hello, va? Och den tilldelas då funktionen. Och funktionen, den består ju då av function. Och sen så ska det vara mellanslag då enligt kodstandarden i den här kursen. Det är väldigt vanligt annars att det kan se ut på det här viset, men det gillar inte vår kodstandard, va? Så därför ska det vara ett mellanslag mellan function och parentesen. För här är då parentesen som följer då efter function. Och ibland så skickar man med argument som vi tar emot en parameter. Och ibland inte. Så i det här fallet nu då så anger jag en parameter som jag kallar name. Slut på parentesen och sen så följer klammerparentesen då. Precis som du gjorde med if-satsen, while-satsen, do-while-satsen, for-loopen och så vidare, va? Så här anger vi då mellan klammerparenteserna de satserna som ska exekveras när vi anropar funktionen say hello. Så
Så de satserna som ska exekveras, som vi ska så att säga bunta ihop nu på något sätt, va? Det är det som vi skriver mellan klammerparenteserna här nu då. Så satserna som finns på rad 11 och 13, de ingår i den här funktionen som vi benämner say hello. Skulle det vara som så att vi skapar en funktion här nu då som inte skulle returnera något värde, då behöver vi inte ange någon return-sats överhuvudtaget. Så det är bara när vi ska returnera värden ifrån en funktion som vi behöver skriva en return-sats. Och i det här fallet nu då så ska vi returnera en sträng härifrån. Kan man fundera lite på hur exekveras egentligen programmet här? Hur körs den här koden? Alltså så fort som vi insluter kod inuti en funktion så körs inte koden i funktionen förrän vi anropar funktionen. Som andra ord, om jag sätter en brytpunkt här på rad 16 och en brytpunkt på rad 11 och sen så kör jag igång den här applikationen. Så vilken rad kommer den först att fastna på? Jo, på rad 16. Eftersom det enda som står där på rad 10 och till och med rad 14, det är definitionen av själva funktionen. Men det är inte förrän jag anropar funktionen som koden i den kommer att exekveras. Så mycket riktigt här nu när jag kör igång debuggen här, så ser vi då att då har den fastnat här på rad 16, den fastnade inte på rad 11. Och vill jag då hoppa in i den här funktionen, say hello nu då. Okej, men att jag har en brytpunkt där, då kan jag bara köra vidare här. Men då fastnar vi här eftersom say hello anropas, va? Och här ser vi då också nu då när jag plockar fram variables här, så finns det något som heter local här. Här ser vi de lokala variablerna. Name som ni ser där, parametern name, den har ju ett värde, det är ju LNU. Jag måste synka här, det brukar jag glömma. Ni har ett uppdrag nästa vecka och nästa vecka och nästa vecka igen. Ni påminner mig att jag ska göra det här innan föreläsningen börjar. Så LNU här. Det är ju argumentet det, va? Det kopieras över till name. Och det är därför som vi ser här att name har ju värdet LNU, va? Och rad 11 står ju på tur att exekveras här, men den har ju inte blivit exekverad än, så därför har ju greeting inget värde än så länge, som ni ser strax ovanför här med name och så vidare, utan då står det att greeting har värdet undefined, va? Och sen så tar vi och stegar det här ett steg. Och då har ju rad 11 exekverat och så ser vi då att greeting har fått ett nytt värde, va? Och det som återstår här nu då, det är att det här ska ju returneras härifrån. Och då lämnar vi den här funktionen och så trillar vi ut igen tillbaka till samma ställe som vi befann oss när vi anropade funktionen, va? Och konsollogg ska väl göra sin grej här, nämligen skriva ut det värde som säger hello, returnera det. Om ni nu tittar här under locals så står det ju massa annan goja, va? Det står massa andra grejer här. Och det är node-variabler som vi ser där, som har med node att göra. Men vi har ju lämnat vår funktion säger hello nu, så därför så finns det ingen name, det finns ingen greeting eller någonting sånt, va?
Utan de variablerna och parametrarna, de lever bara så länge som vi befinner oss inuti funktionen say hello. Men vi har returnerat ett värde härifrån och det ska väl ekas ut här längst ner. Så hello eller nu trillar det ut i alla fall, va? Så koden med andra ord i funktionen här nu då exekveras bara i samband med att vi anropar funktionen. Så det här liksom som det är vettigt att börja liksom, om inte ni har gjort det tidigare så är det högtidsfot som nu börjar jobba med funktioner att arbeta med debuggen så att ni får en större förståelse vad det är för någonting som händer och sker i applikationen, va? Jag menar, förstår ni på ett djupare sätt hur koden exekveras, då blir det såklart mycket enklare att lära sig det här och veta hur ska jag skriva att jag ska åstadkomma lite olika saker. Så här får ni liksom på något sätt en bild av, aha, det är den här ordningen saker och ting sker, det är de här värdena som jag får när man gör de här olika anropen till exempel då. Så använd debuggen. Så nu gjorde jag som så att nu tar jag hand om returvärdet som säger hello, returnerar och lägger in det i en variabel som jag väljer att kalla message här. Och sen på nästa sats så skriver jag ut det värdet här. Och det är bara för att vi enklare ska kunna se det här värdet som funktionen returnerar. Tar jag bort den brytpunkten genom att klicka på den där röda punkten där. Och sen så ser vi att den är osparade ändringar här och det har att göra med att det är ju en liten vit punkt här uppe, va? Ctrl S, Command S eller vad man nu har för några kortkommandon så spar vi ändringarna och nu kan jag köra och exekvera den koden som är sparad här, va? Jag kör igång debuggen igen här. Och då ser vi här att message, den har ju verkligen ett värde här, nämligen det som är förväntat då, hello, komma eller nu och så utropstecken, för vi skickar ju in eller nu till funktionen som heter say hello, va? Startar vi om det där och sen bryter vi där och sen kan jag då hoppa in i den här funktionen step into. Då hoppar jag in i den här funktionen och då ser ni då att då försvinner message och annat som under variables local och istället så dyker variablerna som är lokala för funktionen say hello som jag befinner mig inuti nu. Det vill säga greeting och name och så någonting som heter this som vi inte bryr oss om för tillfället. Och här kan jag då fortsätta att exekvera koden. Och greeting, det är ett värde som vi returnerar härifrån. Och det värdet är ju hello eller nu utropstecken. Och det värdet returneras från funktionen och lagras i message. Och sen så kan vi då skriva ut det här, va? Okej, förväntat beteende. Vad är det för någonting som händer egentligen då om vi tar och kommenterar bort en sats? Nu blir det ett rött streck under greeting eftersom jag deklarerar en variabel här. Men jag använder den inte efter det. Och då upptäcker JavaScript Standard Style detta och tycker att det där inte är så bra. Och det är det ju inte, men i det här lilla syftet som vi ska bara ta och illustrera här nu då vad det är för någonting som, vilket värde som message får efter anropet till den här funktionen som inte returnerar något värde får, så gör vi så här. Och då kan vi se då att message får värdet undefined, det vill säga funktionen say hello returnerar undefined nu eftersom inte den returnerar något värde överhuvudtaget, va?
eller ja, den gör ju det, men alltså jag har inte uttryckligen talat om att den ska returnera något värde och därför så returneras värdet undefined. Så saknas en return-sats i en funktion så blir det alltid undefined. Returnerar vi ett värde så då returneras det värdet, va? Och skriver jag bara return då, vad händer då? Går det att göra? Det går jättebra att göra. Då returneras undefined också. Så fort som jag inte uttryckligen talar om att ett specifikt värde ska returneras så blir det undefined som returneras ifrån en funktion. Okej, en liten fråga här. Och Mats, varför skriver du lätt istället för var? Finns det någon fördel med att använda det ena eller det andra? Jag tror att vi tar den diskussionen lite längre fram här. Så ska vi titta lite närmare på det. Jag skriver alltid lätt när jag inte skriver var. Och var skriver jag väldigt sällan, för lätt är bättre att använda sig av, tycker jag. Ifrån ECMAScript 2015 så är lätt nytt. Var har ju alltid funnits i alla tider. Men sen så tyckte man att det fanns ett behov av att bestämma lite räckvidden som de olika variablerna har. Och det är det som var respektive lätt gör på olika sätt. Men jag kommer att prata om scope här lite längre fram så vi kan ta den diskussionen då. Så där. Men definiera i alla fall en funktion. Okej, man skriver det lätt, say hello, eller var, say hello, man tycker det är latcho. Jag skriver lätt här. Och så lika med då function och så vidare. Då definierar vi en funktion då. Och vill vi returnera någonting härifrån, då använder vi en return-sats. Eller nu här när vi anropar funktionen say hello, det är ett argument som vi skickar in till funktionen och det hamnar det värdet i parametern name. Som är att betrakta som en lokal variabel inuti den här funktionen som heter say hello. Så länge som vi befinner oss inuti här say hello så har vi tillgång till name. Men så fort som vi lämnar den här funktionen och vi befinner oss utanför den, då finns inte name längre. Okej. Tittar vi lite närmare på returnsatsen. Det som jag redan nämnt här, en funktion behöver inte ha en returnsats. Då har vi say hello en annan variant på det. Den returnerar inte sträng utan den skriver ut och den här funktionen har det som man brukar kalla då, sidoeffekter. Det är ingen pure function det här. Den har en sidoeffekt. Den använder konsollogg och skriver ut saker och ting och det är inga bra funktioner som gör sådana saker egentligen. Vi ska skriva funktioner som inte har några sidoeffekter. Vi ska skriva funktioner som är pure functions. Men det kommer vi lite närmare till vad det är för någonting. Men hur som helst. I det här exemplet här uppe så är det ju faktiskt så, det har ju visat då att det returneras ett värde från den här funktionen trots att den innehåller någon returnsats, nämligen undefined. Okej då, där har vi ingen returnsats här uppe, men kan vi ha flera returnsatser i en funktion då? Fasen.
Vi skapar en funktion even or odd. Kan ni lista ut vad funktionen gör bara genom att läsa namnet på funktionen? Ja, det är antingen om det är udda eller jämnt. Det är ju rätt bra för att man namnger sina funktioner på ett sånt sätt så att man kan lista ut vad funktionen gör. Va? Kallar den inte x, y, z eller något sånt där, utan gör den någonting som har med udda eller jämnt. Och det är väl bra för att den heter någonting i den stilen. Okej, den tilldelas ju som helst en funktion. Vi skickar med ett argument in, därför behöver vi en parameter, value. Så value parameter där, och sen så mellan klammerparenteserna så är funktionens kropp då, som man kallar det där. En liten kommentar, eftersom det var ett sånt oerhört komplext uttryck där på rad 12. Va? Det kan vara bra att kommentera sin kod också med radkommentarer om det är någon komplexa uttryck som finns där. Jag menar, är talet jämnt delbar med 2? Det är ju det som villkorsuttrycket ger oss i det här fallet. Nämligen value rest 2. Jag menar, är det som så att vi dividerar det värdet som value har med 2 då? Liksom, går det jämnt ut eller blir det någon rest? Blir det ingen rest, då kommer den här operatorn att returnera 0 och då vet vi att det är ett jämnt tal. Har jag 3 rest 2 då, så får jag ju värdet 1. Har jag 9353 rest 2 så blir värdet 1, eftersom det var ett udda tal jag sa nyss. Men som ni ser här nu då, så rad 13 så har vi en returnsats och rad 15 så har vi en annan returnsats. Så frågan som jag inledde med här nu då, kan man ha flera returnsatser i en och samma funktion? Så är svaret på den frågan, ja, det kan man. Min erfarenhet är dock att man ska försöka skriva sina funktioner på ett sådant sätt så att man inte har onödigt många returnsatser, för det gör funktionerna svåra att läsa. Oftast är det här ett tecken på att funktionen innehåller för många rader kod, att man egentligen skulle behöva dela upp den i flera funktioner. Men det kan ju också vara så att den är kort som den är i det här fallet, och vi har fortfarande 2 stycken returnsatser, och man tycker väl kanske inte det är riktigt bra att den har flera returnsatser. Så vad har vi för något alternativ då? Ja, vi kan ju ta och stoppa in resultatet i en variabel. För att sedan returnera resultatet som vi har. Då har jag bara en enda returnsats. Sen kan vi alltid diskutera om det här blev lättare att läsa eller svårare att läsa. Men en tumregel kan i alla fall vara då att försöka undvika att ha för många returnsatser i en funktion. Även om du kan ha ett godtyckligt antal, det vill säga hur många som helst i princip alltså, inuti en funktion. Sen kan man ju alltid skriva om funktioner så att man tycker att de blir bättre och bättre och bättre. Så vi kan ju göra den här lite enklare. Vi kan göra ett antagande, och antagande det är svårt att göra. Vi kan anta att det är ett udda tal som kommer in, och då kan jag reducera den här så att den ser ut på det här viset istället. Då antar jag talet udda, och är det inte udda då får jag ändra på result så att det blir jämnt istället. Och så returnerar vi det värdet, och då behöver jag inte ha den här else-grenen längre. Det här kan man hålla på och förfina i in absurdum. Men varför har du 2 lätt på result? Kan det inte bara en? Förlåt? Du skrev 2 lätt på result. Ja. Vad är det här för någonting nu då? Det var någon som var vaken. Frågan gäller här alltså att här har vi ett result och här har vi ett annat result. Eller är det ett annat result?
den här resulten här, den är giltig här inuti i den här funktionen. Det här, det är en helt annan result. Det är två helt olika variabler. De har olika räckvidd, de har olika scope. Den här är giltig bara inuti den här funktionen. Eller i det här blocket, om jag ska vara riktigt petig, eftersom jag använt lätt här. Vi ska prata mer om de här sakerna lite längre fram här, men det är två helt olika saker i alla fall. Det var en olyckshändelse att jag gjorde så. Det var inte meningen att jag skulle väcka de tankarna alla redan. Upp och notera i föreläsningsanteckningen att jag inte gör samma misstag nästa år. Men innan vi går och tittar på det här med scope som vi tar efter pausen, så kan man ju fundera på hur pass bra är den här lösningen? Har den några brister? Rent allmänt då. Förutom kanske att den innehåller två returnsatser, att man kan skriva den på lite annorlunda sätt och sådana här prylar. Ja, jag kan ju tycka att den innehåller lite udda konstruktioner jämnt fördelade i funktionen. Min polare David nere i Australien, han skulle jag nog inte kunna skicka den här till. Den här funktionen even or odd, och han skulle ha något större utbyte av den, va? Han pratar inte svenska. Och den här returnerar ju jämnt respektive udda. Inte så bra. En mycket bättre konstruktion tycker jag då, om det är nu fler på jorden här än oss svensktalarna då som ska ha något utbyte av det, att vi kanske skriver om den här lite grann då, så att istället för att den returnerar en sträng som talar om ett tal är udda eller jämnt, så kan vi ju skriva en funktion som returnerar om talet är jämnt i det här fallet, va? För är inte talet jämnt så måste det vara udda, eller hur? Och då räcker det med att man svarar antingen är talet jämnt, sant eller falskt. True or false. Vi får en mycket, mycket mer allmän och bättre konstruktion egentligen. Så här är en mycket, mycket generellare lösning som är mycket, mycket bättre. Alltså den mer allmängiltig, och alla här på jorden skulle kunna ha glädje av det som vet någonting om hur man exekverar funktioner som är skrivna i JavaScript i alla fall. Förlåt? Den här konstruktionen. Mm. Det där är ju en operator som jag använder som heter då villkorsoperatorn, som är en sammansatt av två stycken tecken. Frågetecknet och kolonet. Och det är bara ett kortare sätt att skriva en ifällsats. Den här skulle jag kunna ta och skriva om då. Får vi göra det? Då får vi vänta ytterligare 5 minuter på att ta en paus. Så vi får väl ta och kopiera det lilla exemplet där då. Oj, där har jag glömt semikolon också. Så där, och frågan gällde den här konstruktionen egentligen, va? Mm. Det där kan jag ju då ta och skriva om. Så att if is even 42,
Så det där är samma sak som det här. Det gör exakt samma sak. Nämligen om det nu är som så att is even här. Om is even returnerar true här så kommer den att sätta att result tilldelas jämnt. Annars så kommer result att tilldelas udda, va? Likadant är det här. Om det här villkorsuttrycket nu då, om det är sant då, då kommer result att få värdet jämnt. Annars så får den värdet udda. Och det här är ju ett exempel på när man kan använda sig av den här villkorsoperatorn. Frågan är bara vilket ni är mest bekväma med, vilket förstår ni av de här två? Ni ska använda av den konstruktionen som ni känner er bekväma med. Ni ska använda av den konstruktionen som ni förstår. Det är det som är det viktiga i sammanhanget. Det viktigaste är i alla fall hur som helst om vi bara tittar på den här grejen då. Det är att om ni läser exempelkod, hittar lite kodsnuttar här och där, vilket inte är helt omöjligt att man gör i vissa sammanhang. Då ska ni liksom inte bli rädda när ni ser den här konstruktionen, utan då är det viktigt att ni förstår den här. Även om ni kanske inte är bekväma med att använda den. Och kanske inte gör det personligen heller. Men ni ska ju liksom inte bara stänga ner den fliken och gå vidare på nästa exempel bara för att ni inte fattar den här konstruktionen. Villkorsoperatorn som du använder alltså när man behöver göra en selektion av något slag. Man ska göra ett val i sin kod. Efter pausen här, då ska vi prata lite om räckvidd och då kan vi kanske ramla in lite på det här med lätt och var och så vidare. Men nu tar vi en paus i 10 minuter så vi börjar igen 20 över. Ja, det skulle vi ta och fortsätta med parametrar och dess räckvidd då. Och vi ska kanske komma lite in på det här med lätt och var också. Så då har vi det exemplet fixat. Så parametrar, alltså parametrar i det här fallet är ju first name och last name här. De fungerar precis som lokala variabler inuti funktionen. Och så fort som jag skriver och skapar en variabel inuti funktionen så finns den alltså bara så länge som jag befinner mig inuti funktionen. Så i det här fallet när vi är inne och exekverar den här funktionen och befinner oss här inuti funktionens kropp, då har vi tillgång till first name, vi har tillgång till last name och vi har tillgång till full name som är definierad här inuti, va? Okej. Okay. Så fort som vi lämnar den här funktionen och är här ute och kör konsol log till exempel, då har vi inte tillgång till first name, vi har inte tillgång till last name och vi har inte tillgång till full name. Den varianten som är deklarerad inuti funktionen. Som ni ser här nu då så finns det en full name till där bara för att ni ska bli förvirrade på en högre nivå än vad ni redan är. Jag menar, man kan ju inte ha två variabler som heter samma sak. Va? Det är ju helt omöjligt. Men det är inte samma sak här. Den ena är global så att säga. Vi ska inte gå närmare in på vad det där innebär här egentligen, men fullnamn, den som är markerad här i alla fall, den är att betrakta som global, i alla fall inom den här modulen som man har skrivit koden. Medans fullnamn som vi har här inuti, det är någonting helt annat, va? Och därför är det
går det jättebra att döpa den här till full name också. För när vi är här inne och exekverar koden, då har jag inte tillgång till de variablerna som är deklarerade utanför den. Om de inte är globala då. Så vi har en funktion här som är definierad. Vi tar hand om returvärdet och stoppar in den i en variabel som vi kallar här full name. Och så presenterar vi då full name då. Frågan är då, nu skvallrar ju verktyget en hel del om åt oss om det här är korrekt sätt att skriva saker och ting eller inte. Men jag vill bara belysa det än mer, att när jag befinner mig utan funktionen som heter getFullName så har jag inte tillgång till de lokala variablerna som finns inuti den. Där firstName och lastName som är parametrar samt fullName som finns här, liksom, de existerar inte när jag befinner mig här utanför funktionen. Så av den anledningen så är det ett rött streck här under first name. Och det är väl något intelligent felmeddelande här också, kan man ju hoppas. First name is not defined. Okej, vi har inte definierat den, det finns ingenting. Skulle jag däremot skriva den satsen här uppe, då vore det jättebra, eftersom när jag befinner mig inuti själva funktionens kropp till getFullName, då har ju tillgång såklart till firstName. Ja, lastName också för den delen. Så parametrarna här, firstName och lastName, de är bara giltiga inuti funktionens kropp, inte utanför den. Och det är därför som vi har ett rött streck under firstName där på rad 19. Och vi måste alltid definiera en variabel innan vi använder det, säger kodstandarden här, va? Så vi måste definiera den, och det gör vi ju antingen genom att skriva var för att skapa en variabel, va, som heter firstName, eller skriva let som vi också kan göra. Skillnaden mellan var och let, det är alltså det räckvidd som den här variabeln får då. Jag ska visa det snart med ett exempel. Ett annat alternativ, det skulle kunna vara att använda konst också då. Konst och var och lätt. Vad är det för skillnad mellan de här då? Jo, var och lätt, det använder man när vi ska skapa variabler. Medan konst, det använder man när vi ska skapa konstanter. Så ska vi skapa en konstant här nu då. Så brukar jag använda mig av versaler. Och många med mig i JavaScript när man namnger dem där. Ja, vi kan ju ta konst. Så nu på rad 19 där, first name här med stora bokstäver då. Och att understräcka mellan de olika orden. Det här värdet, det kan jag aldrig ändra på, så jag kan inte förändra det här värdet, som jag försöker då tilldela det här ett nytt värde. Så går inte det, eftersom first name is constant, det är en konstant, va?
Ja. Det går inte om man lägger plus med, eller nej, för det samma. Man kan använda den här konstanten i vilka konkateneringar som helst. Det går jättebra att plussa ihop strängar och sådana här grejer med det. Så man kan använda precis som vilken variabel som helst egentligen, men du kan inte förändra dess värde. Rätt så vanligt är att man kan se att man istället för lätt när man namnger skapar, definierar funktioner, att man anger konst här istället för det. Det innebär att då kan jag inte byta namn på den här, eller byta innehåll så att säga på funktionen. Jag menar, det är ut vilket värde som helst, jag kan ju sätta den lika med en annan funktion. Så för att undvika att sådana fel begås, att man råkar byta värde på funktioner också då, så kan man ange dem som konst. Det är rätt vanligt att man gör det, men det är lite olika kodstilar det där. Jag kommer under kursen, tror jag, mest att använda mig av lätt när jag skapar funktioner. Ja. Ja, konst, har det lokal räckvidd som lätt eller? Konst, har lokal räckvidd som lätt eller? Jag vet inte. Jag vet inte om det har block scope eller om det har function scope, men jag skulle kunna tänka mig att det har block scope, men jag vet inte. Det har jag aldrig kollat. Oftast är det som så att när man skapar konstanter så gör man det högst upp i filerna liksom, så använder man dem rakt upp och ner genom hela filen då. Man gör det inte inuti olika block och såna här grejer, men jag skulle tro att det har block scope i alla fall. Men jag har inte provat det. Men jag kommer nog att skriva lätt här i alla fall, hur som helst. Men det viktigaste är i alla fall, är det som så att man skapar en variabel eller att man har parametrar, så är de här att betrakta som lokala variabler inuti funktionen som definierar dem. Vi har inte tillgång till dem utanför funktionen. Har JavaScript lite egenheter. Nu vet jag inte hur många det är som är vana att programmera i något annat språk som C++, C-sharp eller Java eller någonting sånt här. Men jag menar, så när man anropar en funktion i de språken och många andra språk, så är det som så att en funktion har tre parametrar, och då måste vi anropa funktionen med tre argument. Det går inte att skicka in fler om det inte finns någonting som heter default-parametrar, men det struntar vi. Så är det inte JavaScript. Här kan man anropa funktioner med hur många argument som helst eller hur få argument som helst. Och det är ju inte alltid det går bra, men det kan ju gå bra. Som till exempel math floor, där kan jag skicka med tre argument som jag gör här. 3,14, 9,36 och 17,3. Och gladeligen så kommer den här funktionen math floor att returnera värdet 3. Den bryr sig bara om 3,14, den struntar i de andra argumenten. Så skickar vi med för många argument in till en funktion i JavaScript och ignorerar de här argumenten. Där man verkligen får se upp det är om man råkar anropa en funktion med för få argument. Som i det här fallet så har jag då en funktion som heter sumFreeNumbers. Vi kan väl ta och kika lite närmare på den där. Och lite större text också, så blir det lite lättare att föra lite resonemang runt omkring det. Här har jag glömt ett semikolon där med. Så ser man. Så, sumFreeNumbers har vi här, va? Lätt sumFreeNumbers, det är en funktion som när man ska skicka in tre stycken värden, och de här tre värdena på något sätt ska de läggas ihop, va? Och så ska det här resultatet returneras. Men när vi anropar den här då, så anropar vi den bara med två argument och inte tre. Då kan man ju undra, vad händer i en sån här situation egentligen? Det är alltså tillåtet att göra det här JavaScript. Och det här är ju en källa till fel när vi kör och exekverar JavaScript. Liksom, i andra språk som
som till exempel C-sharp, C++, Java eller vad det nu kan vara för någonting, så säger kompilatorn ifrån när vi kompilerar koden. I JavaScript så sägs det inte ett jota. Det här är att betrakta som ett logiskt fel, och logiska fel, de är jättesvåra att hitta. De upptäcker vi först när vi testkör applikationen. Men vad är det för något som händer här egentligen då? Ja, det som händer här när vi gör anropet här, sum free numbers, det är ju att 23 kopieras upp till OP1. 4 kopieras till OP2. OP3 har ju inget värde, så då får det värdet undefined. Så är det som så att vi anropar en funktion med för få argument, så får liksom där argumenten saknas så kommer parametrarna få värdet då undefined. I det här fallet så kommer OP3 då att just få värdet undefined. Så undefined, det är det värdet som OP3 får. Och när vi ska addera ihop då 23 plus 4 så blir väl det ungefär 27, va? Och sen så tar vi 27 plus undefined och det går ju inte alls bra, så det är ju inget tal. Därför så blir resultatet då som kommer lagras då i variablen, den lokala variablen result här, kommer bli NAN, det vill säga not a number. Så det kommer, som kommer att skrivas ut här nu då, det är NAN, not a number, hoppas jag. NAN, not a number. Och det är väl kanske inte det man förväntar sig när man skickar in skickar in 23,4 till sum free numbers. Men det går jättebra att addera ihop 23 plus 4 plus 2. 23 plus 4 det är 27, plus 2 det är 29. Sen har vi 1 och 3 där. Det blir väl 32 då, men alltså, återigen, den bryr sig bara om de tre första. Här, eftersom det är så som koden är skriven. Den struntar i ettan och trean, för det finns inga parametrar som tar hand om de värdena, va? Men vi får ingen varning på något sätt här i JavaScript. Det gäller att hålla tungan i rätt mun när man håller på med det här. Frågan är här, kan jag alltså nå en variabel som är innanför klammerparenteserna här då? Kan jag nå result? Nej, det kan jag inte. För dess räckvidd är bara inuti funktionen. Kan jag nå dem om jag använder mig av lätt då? Eller förlåt, om jag använder mig av var istället för lätt då? Nej, det är fortfarande som så. Det är bara inom funktionen. Sen så var 17 hade vi mer då. Vi hade konst då. Nej, den är inte heller deklarerad eller definierad, va? Så det är bara inuti funktionerna som jag har tillgång till det som jag definierar här. Det är bara här inuti som jag har tillgång till OP1, OP2, OP3, result och result 2, oavsett om jag använder lätt, var eller konst.
Så då går det inte att använda sig en variabel som är deklarerad längst ner om den är skriven som lätt. Ja, det är först efter att man har skrivit en variabel, deklarerat en variabel med lätt som man kan använda sig av den. Den här är den inte heller deklarerad nämligen. Den koden har vi inte exekverat än på rad 15. Därför kan jag inte använda lätt här. Eller kan jag inte använda result här uppe. Result was used before it was defined. Okej. Okay. Vad innebär det där då? Ja, då använder vi en variabel innan den är definierad. Det fanns en blockskåp på de här. Men vad ska den då räkna med? Då vet vi aldrig vad result har för något värde. Så vi måste alltså definiera den, deklarera den, ge den ett värde innan vi använder den hur som helst. Va? Så se till att alltid göra det. Om man använder var eller lätt när man då skapar funktioner på det här viset så som vi gör här för tillfället då kan man ju lite fundera på vad kan det få för några effekter egentligen. Här har vi en massa semikolon också. Vad sjutton har jag inte synkat det här? Det var inte bra. Jag satt och ändrade på allt det här igår. Ja. Okej, här har vi lite kod då. Vi skapar en variabel do not lie som vi tilldelar värdet true. För man ska ju inte ljuga, va? Och sen så har vi en funktion här som heter confess och vi har en som heter tell the truth. Och sen så anropas på rad 20 här då, anropas en funktionen confess och med som ett argument skickar vi inte med värdet 42 eller en sträng eller någonting sånt där, utan vi skickar med en funktion. Så tell the truth, det är det som vi skickar med. Så some function kommer alltså att vara samma sak, ett annat namn bara på tell the truth. Så det som man gör här nu då, det är att vi anropar tell the truth. Så då hoppar vi väl in i den här confess och sen så hoppar vi väl vidare här och då det där vill jag inte vara in och köra i, så då hoppar jag ur och så hoppar jag in igen. Nu ser ni att det står en gul pil där vid some function, så det är den som jag ska hoppa in i. Och då är vi ju i tell the truth eftersom some function är. Det är bara ett annat namn här egentligen till tell the truth. Om jag ska uttrycka mig lite mer fikonspråksaktigt så refererar tell the truth och some function till samma funktion. En funktion är ett objekt, så Mats är bäst att returnera den där i alla fall. Det är en ovanligt sympatisk funktion. Så då tar vi väl och returnerar det där. Och konsollog, det innebär att det där trillar ut i konsolfönstret om vi hade det framme här. Det var konsol som Mats är bäst trillar ut där. Och sen så fortsätter vi väl exekveringen då, det är slut på applikationen där. Så det går jättebra att skicka med funktioner som argument in till andra funktioner. Så då kan vi betrakta funktioner som ett värde då. Och funktioner eller värden som vi har, de kan vi förändra på, va? Jag menar, vi kan ju skapa en variabel så ger vi den värdet 42 för att lite längre ner applikationen ger den värdet 3,14 till exempel. Det går jättebra att göra så länge som det är en variabel och inte en konstant, va?
Okej. Tell the truth här, det är en variabel som refererar till en funktion då. Det här måste ju innebära att kan jag ändra på värdet 42 till 3,14, då borde jag kunna ändra på min funktion här också då. Ja. Och det kan jag ju, eftersom vi inte ska ljuga. Så kan jag liksom tala om att tell the truth, det ska min son ha ett annat värde än Mats bäst, utan det ska väl ha värdet och liksom satsen då på rad 24. Mats är inte bättre än John. Så jag kan alltså, har jag skapat en funktion i det här fallet då, tell the truth, med hjälp av let, så kan jag på ett enkelt sätt, på ett lätt sätt, ändra på dess värde. Är det här bra eller dåligt? Jag bara visar på möjligheterna i språket då egentligen, och själv kan jag väl tycka att ja, i vissa sammanhang är det här kanonbra att kunna göra sådana här saker. I andra sammanhang så vill man kanske förhindra att det här ska vara möjligt. För när jag kör den här applikationen, då talar ju den tyvärr sanning då. Nämligen att Mats är inte bättre än John minsann. Det säger inte så mycket, för John är rätt kass. Men det går jättebra att ändra på det i alla fall. Och vill vi då undvika att det här ska vara möjligt, så kan vi göra konstant, för jag kan inte tilldela en konstant ett nytt värde. Den här koden kommer inte att exekvera. Det kommer bli ett fel, eftersom tell the truth is constant, så jag kan inte förändra på dess värde när jag väl har gett ett värde en gång. Så därför kan det vara som så att ni kommer springa på sådana här konstruktioner när ni läser exempelkod eller hittar kodsnuttar där ute. Att det inte står lätt, det kanske inte står var, utan det står konst istället. Men det är inget konstigt med det, annat än att den här funktionen är skriven och det är inte meningen att man ska kunna ändra på den på något sätt. Jag bara kommer nämna det här begreppet, ni kommer att springa på det här i andra kurser lite mer, och där det finns lite mer passande tillämpningar. Det här är ingenting som vi kommer att gnugga i den här kursen, men när vi håller på JavaScript så kommer ni kanske att springa på någonting som kallas då en closure. Och precis som vi skickade med en funktion som en parameter in, så kan vi alltså returnera en funktion ifrån en annan funktion, inifrån en funktion. Och det är det som händer och sker här, va? Så här har vi en definition av en funktion som heter greet då, och sen så kan jag ju ta och skicka med ett argument här, nämligen god morgon. Och god morgon överförs ju till parametern greeting, och den här sparas undan då i en lokal variabel inuti den här funktionen. Sedan så kommer den här funktionen att, eller vi returnerar den här funktionen. Och local greeting används här då. Sen på nästa sats här. Då anropas greet, men då skickar man med god kväll istället. Och god kväll i en helt ny instans av funktionen skickar vi med god kväll. Så fort som vi använder good evening, okej, då är det god kväll som gäller, men så fort som vi använder oss av good morning så kommer den ihåg här nu då att local greeting ska ha värdet god morgon istället. Closure. Man har stängt in på något sätt den här lokala variabeln så att den kommer ihåg sitt värde. Men det här kommer ni komma i kontakt med längre fram i utbildningen, men jag bara nämner det så här i förbigående. Det här är inget som ni kommer troligtvis i alla fall att skriva i den här kursen.
Så springer ni på begreppet closure någon gång då, så bara vänd och spring åt andra hållet. Nej, skämt åsido. Det är en viktig grej att ha lite grepp på. Men vi ska inte fördjupa oss mer i det här. I alla fall. Just nu. Sen kunde man ju skapa funktioner på lite olika sätt. Nu har vi använt oss av det som benämns på fikonspråk då, ett anonymt funktionsuttryck. Och det är ju när man skriver i det här fallet let greet lika med eller tilldelas function och som en eventuell parameterlista. Här är bara två tomma parenteser. Man kan också jobba med ett namngivet funktionsuttryck. Och då skriver man dit namnet på funktionen här. Det finns någon som tycker det här är ett bra sätt att skriva funktioner på eftersom man är i debuggläge när man debuggar koden. Enkelt kan se i debuggen och ja, ska jag säga, debuggens historik, vilka funktioner det är som har blivit exekverade. Då står det say hi där till exempel, rakt i debuggen då. Jag lägger inga värderingar i det här. Sen kan man jobba med det som heter funktionsdeklaration och det här påminner ju kanske mest om ni är vana från andra språk hur man skriver funktioner. Så, och vilket ska ni använda er av då? Jag har inga synpunkter på. Det viktigaste är att ni ska skapa funktioner. Men om man gör en funktionsdeklaration, går det fortfarande att göra en konstant? Nästa fråga. Nej, det kan du inte. Nej. Frågan var så kan man göra en konstant om man gör en funktionsdeklaration? Nej, du har bara den möjlighet om du gör ett funktionsuttryck. Sen får vi se om det är någon annan som vet någonting som inte jag vet. Jag vet inget sätt att göra den konstant om man gör en funktionsdeklaration. Men jag vet inte allt. Så mycket vet jag. Okidoki. Ja, nu har vi fått leta lite olika begrepp. Funktioner, funktionsuttryck, funktionsdeklaration, parametrar, argument, returvärden, scope, alltså räckvidd och så vidare. Jaha, hur använder man sig av det här då? Jag tänkte vi skulle avsluta med att koda ihop ett litet exempel då. Vi ska lösa ett problem. Och det är ju det som är roligt, att lösa problem. Vi ska skriva en funktion som ska göra någonting väldigt speciellt. Oerhört speciellt. Inte alls speciellt. Vi ska ha en sträng A, B, C, D, E. Och den här funktionen ska vi ta och skicka in information till. Det vill säga en sträng ska vi skicka in till funktionen. Och det som vi ska ha ut av funktionen är en sträng som innehåller det mittersta tecknet. Okej? Okay? Inte så komplicerat, inte så svårt att förstå problemet, eller? Hur ska man göra här då? Hur ska vi angripa problemet? Hur ska vi lösa det här problemet? Märk väl här, jag ska bara fortsätta diskussion. Jag har inte närmat mig tangentbordet överhuvudtaget än. Jag har bara liksom formulerat problemet. Sen ska vi nog hitta någon idé om någon lösning på problemet. Och bara det i sig är ju jättesvårt, va? Att hitta en lösning på ett problem. Och vill vi göra det jättesvårt först, då ska vi blanda in ett tangentbord. Och göra det ännu svårare så ska vi blanda in Visual Studio Code eller vad man nu använder för någon editor. Det som jag är ute efter här är att vi löser problemet innan vi försöker instruera datorn om hur den ska lösa problemet. Så vi hade någon idé om hur vi skulle lösa problemet här. Det är den, i det här fallet så blir det ju bokstaven C eftersom den ligger i mitten. Det är alltså det som jag är ute efter här, det är alltså den som är i mitten. Så i det här fallet så är det alltså G som ska returneras, va?
Då skulle jag alltså ta string length och då översätter vi det här till svenska då. Inte till javascriptska. Där skriver jag bara så här. Hur lång då? Och så ska jag lösa det här problemet med hjälp av papper och penna, va? För jag menar, kan jag lösa det med papper och penna? Då kan jag instruera datorn att göra det också, va? Men jag måste lösa det här med papper och penna. Så om vi nu tittar på den här strängen här uppe då, vi tar det exemplet. Så hur lång är den? Det vill säga, hur många tecken innehåller den? Den innehåller 5 tecken, va? A, B, C, D, E, 1, 2, 3, 4, 5, va? Så den innehåller ju 5 tecken, okej. Okay. Vad är de för någon glädje av det då? Då ska vi dividera det där med 2 då. Ska vi dividera med 2? Ja, 5 dividerat med 2 är lika med 2,5, va? Okej. Okay. Jaha. Det blir det ju. Eller hur? Och så ska man avrunda det där tydligen. Avrunda. Blir det 3 eller blir det 2 då när vi avrundar det? 2, 3. Vi vet inte, skulle jag vilja säga då. Om vi nu säger att antingen blir det 3 eller 2. Vi kan ju välja istället för att avrunda det. Så kan vi ju ta och trunkera. Det vill säga, jag klipper bort en del. Jag klipper bort decimalerna. Då får vi 2. Jag menar, då, oavsett om det står 2,1 eller 2,9 där. Så kommer det alltid bli 2 om jag klipper decimalerna. Det är ingen snack om saken. Väljer jag att avrunda 2,1 så blir det 2. Väljer jag att avrunda 2,9 så blir det 3. Det här blir mycket tydligare. Okej, nu har vi en 2 där. Latjo, vad ska vi göra med den? Kasta bort den. Och avrunda talet. Ja, men vi har avrundat där. Vi har en 2 där. Vad ger den där 2:an oss? Förlåt? Plus 1. Plus 1. Varför ska vi lägga på 1 då? Hamnar vi i mitten då? Du räknar tecknen här då, fattar jag. Jaha, så det här är 1, 2, 3, 4, 5. Så tänker du. Hur många är det som tänker så? Fel. Nollbaserat index. Noll, ett, två, tre, fyra. Är det några färgblängda killar här så har ni jävligt kul när de är grönt och blått, kan vi säga. Vi ska inte lägga på ett. Den där 2:an, den är ju jättebra att ha. Den där 2:an, tänk om vi kunde göra som så att vi på något sätt kunde identifiera det tecknet som ligger, har index 2 kan vi väl kalla det då, plats 2. Då kan vi få ut det där C:et. Eller hur? Hänger ni med så här långt på resonemanget? Ska vi instruera datorn och lösa det? För nu har vi lösningen här faktiskt. Hämta ut tecknet på 2, skriver jag bara. Det ska stå det. Jag hade för bra handstil för att bli läkare. Så jag fick nöja mig med att koda istället och skriva på tavlor. Men jag menar, där har vi ju någon form av lösning i alla fall på problemet. Och nu kan vi närma oss tangentbordet. Nu kan vi börja fundera på egentligen. Hur får jag reda på hur lång en sträng är? Hur dividerar jag med 2 så att jag sen klipper bort decimaldelen så jag bara får heltalet som återstår då? Och hur hämtar jag ut ett tecken egentligen från en position i en sträng. Och sen så när man har resonerat sig fram till det här och så ger man sig en klapp på axeln och sen så kommer någon tråkig igen. Ja, men vad händer om du har en sträng som innehåller ett jämnt antal tecken då?
Ja, då måste jag slänga hela det här jobbet i papperskorgen. Nej! Vi skiter i det där om den innehåller 4 tecken, 6 tecken, 8 tecken. Om den innehåller ett jämnt antal tecken, för då är det 2 tecken jag ska returnera härifrån, inte bara ett enda, va? Eftersom det är 2 tecken som befinner sig i mitten. Men vi måste ju tillåta oss att lyckas lite, och jag menar, det här som vi långt i har resonerat oss fram nu, de här 4 punkterna, det räcker gott och väl för att vi ska liksom kunna verifiera att vårt sätt att tänka, ja, det lär ju funka så fort som vi har en sträng i alla fall som innehåller ett udda antal tecken, va? Och när vi väl har fått det här att snurra då, då kan vi ta nästa steg och fundera på hur måste jag förändra min kod så att den även fungerar när vi har ett jämnt antal tecken i strängen. Och det som jag är ute lite efter här, det är att ni kan inte lösa hela problemet från scratch till slut med en enda gång, utan det gäller på något sätt att hitta lagom stora delar så att man tillåter sig så att säga att lyckas, va? Att man skriver kanske inte 40 rader kod innan man provkör saker och ting, utan man kanske kan hitta någon liten del här som att aha, vilket är det mittersta tecknet om jag har ett udda antal tecken i en sträng. Okej, jag löser det problemet, sen går jag vidare på hur måste jag förändra min kod för att den båda ska kunna tala om vilket tecken det är, om det är ett jämnt eller udda antal tecken. Men hur som helst, vi har löst problemet så här långt, så som vi har definierat i alla fall. Då är det väl dags att börja koda då. Och hur mycket kan vi koda nu då? Let x lika med function. Vi ska då skicka med en parameter in till funktionen, för vi ska skriva en funktion här. Klammerparentes är det också, visst, som används. Ja, y är lika med x. A, b, c, d. Sådär. Så, jättebra, va? Nej, x är ju kanondåliga namn, för det säger inte ett smack om vad det här är. Den här funktionen, den ska ju returnera de mittersta tecknen då. Så då kan vi väl välja ett bättre namn. Get middle string till exempel. Det är i alla fall bättre än x i alla fall, va? Eller hur? För det här beskriver ju väldigt mycket om vad det här handlar om. Och vi skulle ta anroparen där också. Och det här är ju inte y, utan det är ju middle string som vi jobbar med. Och helt plötsligt så har vi liksom kod som är lite mer självdokumenterad, va? Eller hur? Och sen då? Nu har vi gjort det absolut svåraste, eller en av de svåraste sakerna som är svårt med det här. Vi har hittat på bra namn på våra identifierade, det vill säga funktionen och variablen som vi använder. Det är rätt svårt. Det var ingen ironi överhuvudtaget där, alltså det är svårt att hitta på bra namn helt enkelt. Sen då, hur går jag tillväga då? Jo, det var någonting med hur lång, va? Hur lång... mitten, frågetecknen, bokstav i mitten, frågetecken. Det här är också en rätt så bra strategi egentligen. Jag menar, vi har ju löst problemet med papper och penna. Vi har skrivit lite, skrivit en funktion. Vad ska stå i funktionen? I vilken ordning, i vilken sekvens ska vi göra de olika sakerna? Ja, det är det som våra kommentarer här får hjälpa till med inledningsvis. För här har vi också lösningen då alltså. Vi har skrivit lite kommentarer så att vi kommer vidare i vårt arbete med här att lösa problemet helt enkelt. Så med hjälp av kommentarer så ser vi ju till så att saker och ting hamnar i rätt ordning då. Så hur lång då? Ja, det blir väl bra att kalla den.
skriver alltid fel på den där. Då måste man ju känna till att text har en egenskap som heter längd. Då kan jag väl plocka ut den längden då. Det blir väl jättebra. Mitten då, ja, lätt middle index får vi kalla den då. Det är lika med längd dividerat med 2. Då får vi ut 2,5. Men vi vill ju att det ska bli 2, om det är 2,1 eller 2,9, 2,5 eller vad det nu än månne blir för någonting. Så då ska vi se till att det här talet blir golvat då, så floor. Då får vi nämligen, då klipper vi bort decimalerna utan får bara heltalet 2. Let result är lika med, och så mitten här nu då, om vi skickar in A, B, C, D, det ska ju bli C va, men så här kan jag ju inte göra. Vi får ju ut C från funktionen, vilket är det förväntade, men alltså ändrar jag det här till något annat värde då stämmer det inte så bra sådär. Utan vi ska ju hämta ut det mittersta tecknet där, C. Då måste man ju vara lite bevandrad här, att strängar, där finns det massvis med olika funktioner helt enkelt. Och car at. Då är det här som står alltså i övningsuppgifterna längst ner under tips på funktioner som ni kan använda för att lösa övningsuppgiften. Då kan man klicka på den länken och då hamnar man rakt in i dokumentationen till JavaScript. Och där finns det exempel oftast hur man använder funktioner och då får man lite idéer om hur man kan använda det där. Och sen så har vi ett resultat. Sverige har ett resultat som vi ska ta och returnera. Return result. Så. Där. Då har vi liksom gått ifrån en liten skiss om hur det här skulle ta och lösas till att vi har skrivit en liten lista till att vi började koda här med att skriva kommentarer och sen så har jag skrivit ett antal satser här när jag tog bort de där kommentarerna. För de var ju bara stöd under tiden som jag utvecklade och skrev mina saker och ting här. Förhoppningsvis kommer det här att fungera nu då. Nu sätter jag en brytpunkt där. Den där struntar vi så länge såklart. Debug var det vi skulle göra, just det. Så drar vi igång debuggen och vi fastnar här. Jag hoppar in i den här funktionen. Get middle string, step into. Väljer jag klicka där. Så. Då hoppar vi in i den här funktionen. Och här har vi nog tillgång till de lokala variablerna. Text, length, middle, index och result. Det är bara text i det här läget som har ett värde. Nämligen A, B, C, D, E som ni ser i fönstret till vänster. Va? Längden. Den är uppenbarligen 5. Och skickar vi in A, B, C, D så är det ju jättebra, eller och E också, så är det jättebra att vi får en 5 här. Då får vi en kvitto på att vi har gjort någonting som är riktigt, va? För det är väl det förväntade resultatet. Tar vi 5 dividerat med 2 så blir det 2,5 och tar vi bort decimaldelarna så borde det bli som så att medelindex får värde 2 här. Och ja, det får det. Och sen så ska vi hämta ut det här då på index 2 och text. A ligger på 0, B ligger på 1 och C ligger på 2. Så i det här fallet borde result bli C. Och result blir C och C returneras ifrån funktionen som ni ser här uppe nu när jag står på den sista klammerparentesen. Return value står det där. Okej, den returneras C. Och det lagras i middle string som senare kommer att skrivas ut, va? Okej, ni kommer inte komma ihåg alla detaljerna här, men det absolut viktigaste som ni ska komma ihåg här är att jag börjar inte med att skriva JavaScript när jag skulle lösa problemet, utan jag löste problemet först innan med hjälp av papper och penna eller hur man nu väljer att teckna ner det här. Men vill man göra det här jättesvårt för sig, då ska man sätta sig ner och också öppna ett nytt tomt JavaScript-fil och sen sätter man sig och börjar skriva vad då? Ja. Den stora nackdelen med att göra på det viset för er och för även erfarna programmerare, men i synnerhet för er som håller på att lära er det här, det är att ni får hålla på med två saker samtidigt.
Merparten är killar här, så ni fixar inte det här, och inte jag heller där med två saker samtidigt. Ni tjejer kanske gör det, men tro på mig när jag säger att försök inte lösa det här via tangentbord, utan lös det vid sidan om alla först alltså. För då behöver ni inte göra två grejer samtidigt, nämligen vadå? Nej, problemlösning. Vi ska lösa ett problem och sen så ska vi dessutom skriva det här i JavaScript. Det är två helt olika saker. Och försöker man göra de här grejerna samtidigt, då kommer man ingenstans. Lös problemet först med papper och penna, sen kodar vi upp det. För på det viset som ni löser med papper och penna, på det viset är det som datorn med hjälp av JavaScript kommer att lösa det sen också. Det är liksom inget magiskt med att ha tillgång till ett programspråk. Det gör det inte lättare att lösa problem, det gör det fan bara massa svårare alltså, egentligen. I synnerhet om man ska lära sig ett programspråk samtidigt. Lös problemet först, sen kodar vi. Och eftersom klockan är 15.06 så struntar vi i det här. Hur det händer sig när det är ett jämnt antal istället. Men det kanske vi kan ta vid ett annat tillfälle.